Swedenhjelm. Vackert namn. Ja, min egen släkt är ju dansk, men redan farfars far kom hit. Har redaktören kommit hit för att berätta det? Nej, nej. Det här är min första intervju. Så redaktören är inte fast anställd vid Dagbladet? Jag tänker bli. Ja, undrar just om det lyckas. Jo, jag har en jäkla energi bara jag får klart för mig vad jag vill. Jo, jag läste i tidningen att ingenjör Swedenhjelm skulle få Nobelpris i fysik. Så heter det, ja. Ja, allt går inte att minnas. Men då har inte redaktören läst i dagens tidning att han inte får priset. Han får inte priset? Nej. Det var en nyhet. Ja, jag har nog näsa för sådana ändå. Vad är det redaktören vill veta? Ja, säg det. Allmänna upplysningar. Det vore Cookie Muffin. Ja. Bok, vässare och kautschuk. Nu kastar vi loss. Min far tillhör en av våra äldsta adelssläkter. En av mina förfäder undertecknade Västfaliska freden. Kanske den tappraste Karolin som... Förlåt, flickan som öppnade. Ja, min syster. Fru Julia Körner. En av vår talscens kanske allra främsta förmågor. Som inom kort kommer att kreera en stor roll i vilken hon uppenbarligen kommer att utveckla... En hittills osedd lyx. Det där hon hade på sig, det var väl närmast ett nattlinne. Ja. Så sett. Hur var det nu med den kanske tappraste? Ja. Även inom vetenskapen så kan släkten uppvisa lysande namn. En av Linnés kanske mest betydande lärjungar hette... Inte så fort. Kanske mest betydande lärjungar. Jungar hette Swedenhjelm. Och min far är kanske alla tiders största uppfinnare. Vänta. Nu har vi haft så många kanske. Kanske tappraste, kanske mest betydande. Kunde vi inte bara säga alla tiders största uppfinnare? Om redaktören tycker det. Mm. Ja, man måste ha känsla för stilen. Jag ska säga redaktören att det är inte roligt att vara svensk författare. Nej, jag beklagar det. Den svenska pressen, ingenjören. Ja, ursäkta uttrycket, men fy fan för murvlar. Ja, där delar jag era känslor och betraktar därmed intervjun som avslutad. Men snälla söta ingenjören, detta skulle ju vara mitt inträde i pressen. Ett par frågor till bara.